Vi har fått någon idé att vi ska förmodligen kanske flytta tidigare och därför förbereda typ idag för att vi kanske kommer flytta imorgon. För vi känner att vi klarar inte av att bo så här med det. Vi båda tycker det är jättejobbigt. Och vi liksom ingen soffa. Visst, det kommer vi inte ha i nästa rum eller nästa lägenhet förrän en månad efter, men det är liksom inget roligt. Vi bara väntar ut tiden nu och Lukas är ju ledig några dagar, så vi behöver bara bekräfta att vi kan flytta tidigare från hyresvärden, att de kan liksom ta och kolla, besikta och så. Så det är bara det vi väntar på, men därför tänker vi att vi ska förbereda så mycket som möjligt idag. Har ni städat, så nu har jag lagt in eller så här medel i ugnen och sen så ska, alltså, så det bara ska vara städat helt enkelt. Och kommer faktiskt även fixa kylen. Men om vi får spara imorgon bitti hur det blir, så kommer jag stänga av den och fixa. Men så vi har att göra idag. En del packande. Allt ska verkligen ner idag. Så om vi ska flytta eller inte, och gör vi inte det så har vi grejer tillgängligt helt enkelt. Så nu jävlar, Skåne, Skåne, Skåne. You know it still hurts a little bit, but not that much. Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's all right. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you so long. I met you in the to do. I'm just staring at my walls and talking to myself. Now and then I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were. Idag är dagen vi packar in lägenheten i släpp för att vi flyttar tidigare. Vi kanske inte får nycklarna tidigare, men vi kommer i alla fall köra ner tidigare. Så nu har vi varit och hämtat släpet och det står här och är redo. Alltså det är så skönt att det är sånt här släp, för det är sånt man hämtar och lämnar på olika ställen. Så nu ska vi packa in, börja packa in. Eller sova så man får ta allt det jobbiga då. Typ säng och sånt. Sen får vi tur sen. Så nu kör vi. And I couldn't really make you stay, so what to do? I'm just staring at my walls and talking to myself. Now and then I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. Börjar vi packa in. Vi får hitta lösningar genom att, när jag pratar med vloggen, genom att packa i så här, annars kommer vi aldrig få plats med allt. Men vi får se hur det slutar. Madde Jonsson är lite stressad inombords, för jag får ju som sagt panik när det inte går som jag vill. Och det gör det inte just nu, för nu jag inser att allt kommer inte på plats. Vi har liksom däck, vi har 71 miljarder lådor och ja, men. Alltså det är det här med småsaker. Det är ett däck kvar, hjärtat. Det här med småsaker, det är ju det som tar sån jäkla tid. Men alla möbler är ute, förutom stolar och bord och alla typ lådor. Sen har vi så mycket småsaker. Men alltså, det här är, ja. Alltså jag älskar det här strecket jag har. Men alltså nu är det detta som jag kan vara. Och vi ska ju sova här en natt och sen kör vi tidigt imorgon bitti, för de kunde inte besikta förrän imorgon. Så vi får sova så här. Och så har vi lite viktiga grejer kvar. Men allting är tomt och klart. Kolla här. Skött. Slippa. Sen tror jag allt ska vara tomt. Ja. Där har jag bara en tröja kvar som jag ska ha imorgon.
Sen är det hyresvärdens. Ja, känns jävligt skönt, men det tar på krafterna. Mamma kommer! Hej älskling! Vet du vad vi ska imorgon? Vi ska flytta! Vi ska flytta! Vi ska flytta, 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 flytta. Och Ellie är så himla duktig. Ja, du är så duktig. Ja. Jo. Ja. Men det är så, det som vi sa. Klockan är typ redan 3 och vi har inte kommit så långt. Men igår kväll så städade jag ugnen, alltså alla skåp, diskmaskinen, tvättmaskinen, allting, för det är bara den här kvar nu, så nu har vi stängt av. Så den ska liksom, ja, det är lite grejer kvar som vi ska slänga. Men så den här ska bara liksom, alltså det där är ingen is, så den kommer inte frossa så, men vi har stängt av den i alla fall. Och så ska jag bara rengöra den. Sen ska vi bara plocka undan här, rengöra här. Och sen jävlar. Cause if you want somebody else who might have died. I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Det blir lite chop chop till kvällsmat, men vi får sitta på golvet för vi har ju inga stolar och så. Men vi är för tunga och vill bara att tiden ska gå fort nu så att vi kan köra och att besiktningen går igen. Men ja, det blir sista måltid i detta hemmet. Fett nice! Starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer. It was cold, said we loved one another. Guess that we're wrong. Nu har vi städat typ allt och ska gå och lägga oss. Sen ska vi ta en omgång till i morgon bitti, bara så här snabb. Så igen. Men så det känns nice. Det är dagen vi ska flytta. Så nu ska vi bara dammsuga och moppa. Och sen så ska vi ha slutbesiktning. Och sen ska vi köra. Jag längtar. Vi hade ju släpet över hos Lukas gamla jobb. Eftersom vi lastade in allt igår. Så nu är det tomt. Ellie, hon sitter här och kollar. Och jag är taggad på att mamma och pappa och du ska flytta. Och jag får såklart knäppa en... lite nock och så här på morgonkvisten. Klockan är typ 6. Men jag bara längtar till att säga hej och hej. Vad gott. Gött. Men alltså fy fan vad skönt. Slippa det här mina vänner. Men snart är det hej och hej till den här lägenheten. Så jävla skönt. I'm just staring at my walls and talking to myself now and then I'll try to laugh but I'll cry a bit as well. Nu är vi på väg ner mot Skåne och vi blev godkända och allting är jättebra, så tack och hej sa vi. Men nu är det bara några timmars bilresa. Ellie la värsta bajsblöjan precis när vi skulle börja köra, så vi fick bara stanna och byta den direkt. Så vi får väl se hur många timmar den här resan tar. Klockan är 9:43 nu. Vi har kört i kanske... länge har vi kört? Halvtimme? 40? Ja, en halvtimme, 40 minuter ungefär. Så ja, jag gissar på att vi får vara runt 7 ikväll. Men man vet aldrig. Det kommer nog ta jättelång tid. Men det
sista gången, eller inte sista gången vi kör upp här, eller kör ner eller vad man säger. Men det är liksom sista gången det kommer bli en så här lång resa, för detta kommer vara den värsta resan någonsin tror jag. Det tog tid sist när vi var nere med, eftersom man måste stanna varannan timme med Ellie. Så ja, men jag uppdaterar nästa gång när vi stannar. Oj, nu är första stoppet och det blev McDonald's och där går de. Nu är det typ bara 3,5 timme kvar tills vi är nere i Skåne. Det gick mycket snabbare än vad jag trodde. Jag hade räknat att vi skulle... Så, men dock är det inte slut än. Och klockan är nu 11.56. Så det blev precis 2 timmar. Eftersom Ellie... man måste ju sträcka ut ryggen och så. Nu ska det bli Duncan. Hej. Hej. Vem är det? Är det Ellie? Ellie vaken! Spumvaken! Har du varit duktig? Har vi bara en timme kvar? Nej, han... Ja, vill du se dig själv? Och kolla! Och sen kan man hem och jag var såhär, nej, det är hon då. Nej, men vi pratar om 3 dagar har liksom tjej. Ja, det är Ellie! Ska jag ta över bloggen? Säger du hej? Välkomna till mammas flyttlov! Här har vi då setup med lite leksaker. Hon gillar att kolla i spegeln. Och vi har faktiskt klarat oss på dessa 3. Mest de här 2 som är fokus. Och det har faktiskt gått jättebra hela resan. Och jag tror man ska se upp sig lite mer i onödan än man behöver. Hon har skött det jättebra, vi har stannat varannan timme. Hon har fått sträcka på ryggen. Nu sitter hon här, så har vi en timme kvar cirka. Och bara chilla, så snart är vi i Skåne. Nu mina vänner är vi äntligen i Kristianstad. Och vi har lämnat släpen för vi har inte fått nycklarna idag. Så nu ska vi hem till mamma och pappa och käka lite kvällsmat. Så jävla nice. Och vi lånar även en kompis lägenhet så länge. Så vi får bo där. Men bilresan har gått bra. Ellie har varit jätteduktig. Man märker nu att hon börjar bli lite rastlös, vilket är helt otroligt. Och Lucas har varit den duktigaste, för han har kört hela vägen. Och jag har inte kört den enda gång. Jag känner mig dum, men jag vet inte hur det hade gått. Manuel med släp, jag kan ju köra släp, men det, jag tycker det är lite läskigt. Hade jag haft automat hade jag bara kunnat gasa. Men annars så, ja, allting har gått jättebra. Lite tvätt ska jag vara, för vi hann inte tvätta upp det eftersom att vi fick spontanryttat. Ja, spontan, vi ville bara från lägenheten. Men sen så när vi kommer nu ska vi käka lite spaghetti och köttfärssås, så ni ska få se hur det är. Mamma ser så, alltså den är så jävla god. Så jag är så taggad på det. Gott.